Vi hälsar välkommen till Kalixpodden då denna tisdag Charlotte Sundqvist, skolchef, är gäst. Yes, hur har dagen varit? Den har varit annorlunda kan man säga. Ja, det har varit en otroligt intensiv dag med, med en hel del budskap. Ja, det har det. Egentligen så. Man har väl gått och misstänkt att det här ska hända. Det som nu har hänt att vi ska flytta undervisningen från skolan till hemmen. Det hände idag och det känns som att vi, vi var lite förberedda ändå. Det handlar då om gymnasiet, alltså den utbildningen som flyttar till en distansutbildning, det vill säga att eleverna sitter hemma. Vi ska poängtera det här, Charlotte, att det handlar om att utbildningen fortsätter. Skillnaden är att eleverna inte är på skolan. Precis. Vi har ju en utbildning precis som vanligt i olika former. Jag har precis kommit från ett möte med alla lärare på gymnasiet och de är taggade och, och inspirerade att testa på det här nya sättet att undervisa på. Jag vad sa ni på det mötet? Där mötte ni ju alla då dessa fantastiska lärare som nu ska stå inför en ny utmaning, det vill säga att eh, undervisa på distans. Jag tyckte att de såg med tillförsikt på det här och, och att de är, de är kloka. De kommer att lösa det här på ett alldeles utmärkt sätt på, på olika sätt beroende på vilket program som, som de jobbar på. Det här ska då träda kraft i morgon, men dagen i morgon blir en något annorlunda skoldag. Ja, vi hade ju inplanerat en friluftsdag så vi tyckte att det passar bra att ha en dag för lärarna att ställa om och eleverna får ha en friluftsdag, vara hemma och motionera. Det är ju många frågor och funderingar som blir såklart under ett sånt här beslut. Beslutet har Kalix kommun tagit, men man följer ju de rekommendationer som regeringen vid en presskonferens tidigare i dag sa. Var det något tvekan i att, att följa beslutet? Absolut inte. Vi, vi känner att vi måste göra allt vi kan för att stoppa den här smittspridningen. Vi kommer tillbaka till det här ämnet alldeles strax. Vi ska berätta hur den här dagen började. Det handlar om att krisledningsstaben träffades klockan åtta. Där fattades en rad beslut. Vi kommer tillbaka till dem strax. Sedan så träffade vi rektorerna igen idag Idag och pratade lite grann om det som eventuellt kommer. skall, där ni tittar väldigt mycket strategiskt framåt. Precis. Vi sitter och gör kontinuitetsplaner då för för alla verksamheter, förskola, grundskola, gymnasiet och vuxenutbildningen. Och vi, vi anar ju lite grann att vi kommer att vara tvungna att sätta de där kontinuitetsplanerna i verket ganska snart. Sedan så hade ni ett möte tillsammans med förskolechefen också. Det handlar om då att ni beslutade att den så kallade 15 platserna kommer att dras in. Ja, rektorerna i förskolan bestämde att eh, vi drar in de här 15-timmarsplatserna eh, för att eh, de barnen ska vara hemma med sina föräldrar så långt det bara går. Ja, det är svårt att ta de här besluten. Inte i det här läget. Jag tycker att Alla har en stor förståelse för att vi måste tänka annorlunda. Vi kan inte gå på och förvänta oss all den service som vi faktiskt har i ett samhälle idag. Nu måste vi alla hjälpas åt att stoppa den här smittan. Fler beslut som har tagits idag det är att socialförvaltningen inför besöksförbud på allmänna platser på boenden. Det vill säga att det är inga besök på de boenden där den stora riskgruppen finns från och med nu. Vi hoppas nu också att ni som lyssnar på det här respekterar och era anhöriga också att inte besöka de äldre äldre som alltså är i den stora riskgruppen. Fritidsförvaltningen berättar att fritidsskolan Frizon har stängt och öppnar förskolan på Kalix familjecentral har också stängt. Det är väldigt många beslut som fattas. Sen vet jag också att ni tittar lite grann framåt, för man pratar ju en del om att det ska finnas behov av personal och så vidare. Då har vi ju väldigt många elever i Kalix som går vissa utbildningar. Finns det en tanke där att några av de här eleverna så småningom kanske får börja jobba redan nu med det man utbildar sig till? Ja, det har vi också pratat om. idag. Det, vi nämnde eleverna på vård och omsorgsprogrammet, årskurs 3. Barn och fritidsprogrammet, årskurs 3 till att börja med. i varje fall. Att vi på något sätt får validera deras APL om de går ut och jobbar. Vi, vi måste tänka utanför boxen. Det kan alltså bli så att elever får helt enkelt hoppa in och jobba inom omsorgen? Absolut, om det krisar. Kan det finnas möjligheter också att personal inom Kalix kommun, som är en stor, stor myndighet med 1600 anställda, att man till och med får hoppa in där det verkligen behövs? Så kan det bli. Vi är ju många som jobbar med administration som har en utbildning bakom oss. Jag är själv lärare och kan jobba som lärare och behövs det så är det det jag ska göra. Och här kan det fattas man förstår rätt snabba beslut också? Då. Det kan det göra. Vi vet ju hur det ser ut nu. Just nu, idag. Imorgon så vet vi inte. Nej, det är det som är så svårt. Mm. Vi kan ju inte säga vad som händer egentligen om en timme eller två, för en ny information kan ju komma. Om vi avslutar den här podden denna tisdag med att konstatera att det är alltså distansutbildning. Det innebär att alla elever jobbar hemma i, med sin utbildning. Jag kan tänka mig att det blir en liten inkörsport ändå, för det är ju rätt nytt det här. Det är det ju. Och, och vi har, när vi kommer från mötet där vi pratar med lärarna så är det ju tanken att de sitter kvar på skolan och gör det de gör i vanliga fall. Diskuterar det här med utbildning, undervisning, bedömning, betygssättning och så vidare. Och eleverna sitter hemma och man träffas på olika forum då, som vi har. Och rent tekniskt så finns det hjälpmedel idag att ta till för att lösa de här sakerna. Ja, vi har väldigt bra med utrustning när det gäller det. Sen kan jag tänka mig också att man ibland får ha in lite individuella lösningar eh, med tanke på det läge som är. Jo, det var ju också en av de saker vi sa. Beroende på vad eleverna fattar, vad de har kvar för kurser, så måste vi titta individuellt och se hur kan vi hjälpa den här eleven att få fram kurspoängen för olika kurser så att de kan ta examen. Bra. Det har kommit väldigt mycket frågor kring de här olika sakerna, alltifrån när och om det går att göra prov och så vidare. Och det går att göra med de hjälpmedel som finns idag. det Det pratas om sommarlovet och så vidare, men det går inte att sia i framtiden utan man måste agera egentligen från timme till timme och dag till dag. Ja, det, det är precis det vi måste göra. När vi är framme vid sommarlovet får vi se hur många elever som har klarat det på den här tiden vi har till vårt förfogande. Speciellt trixigt blir det ju med yrkesprogrammen, för det är svårare att göra yrkeskurser på distans än bara att göra teoretiska kurser. Så Det, det är också något vi kommer att titta på. Och det kan vi väl också nämna då när det handlar om de här praktikplatserna. Där man är ute just nu på de praktikplatserna så, så fortsätter det. Det gör det. Om inte arbetsgivarna har någonting mot det så kommer det att fortsätta. Charlotte Sundqvist, dagens gäst här i Kalixpodden.